Hej Elin på Teknisk Bokblogg här. Idag ska jag unboxa min allra första Fairy Loot. Och ja, det här är February Fairy Looten för att den kom till mig idag. Och jag kommer inte ens ihåg vad det var för liksom tema längre. Men jag vet att Lauren skulle vara inspirerad av Illuminate Files, vilket jag älskar, som är up there. Awesome stuff. Och sen var det Throne of Glass, vilket jag gillar. Och det var Rebel of the Sands, vilket jag gillar. Och det var även The Guardians of the Galaxy. Och jag har varken sett filmen eller läst liksom the comic books. Så, men jag har hört att det ska vara bra i alla fall. Så att jag köpte den mest för Illuminate Files, of course. Men nu är den äntligen här. Så, let's open it! För er som är lite intresserade för att det är alltså en book subscription box. Vilket innebär att man varje månad säger ett tema som ja, de hittar på då. Och man får en ny typ av bok. Och man får även 4-6 goodies. Så det är, ja, Alcrate till exempel har 3-5. Här är 4-6. Och det är även ungefär 25 kronor billigare att köpa en Fairy Loot än Alcrate. Fairy Loot skickar från England medan Alcrate skickar från USA. But whatever. Men det här är alltså min första låda. Så jag är väldigt intresserad att se vad de har skickat med här. Och så här ser det ut inuti. Och det första jag ser här är själva kortet. Och nu vet jag alltså temat. Och det är alltså Emperors and Fugitives. Och jag vill inte läsa på baksidan för spoilers. Men snygg art i alla fall. Och jag ser någonting som rullar runt här. Aha. Celestial Gunpowder står det på den. Plasten har gått lite sönder. Jag skulle gissa att det här är någon sorts badbomb av något slag. Rosa, lite glittrig. Luktar rätt så gött. Ja, det är en bathbomb. To keep you sparkly clean. Och den är alltså för Bathing Beauties. Och den är alltså luktar alltså cupcake. Exclusive for Fairy. Jag blir sjuk varenda gång jag försöker bada. För jag typ, I don't know. Man slappnar av och så kommer all skit samtidigt. Så brukar jag inte bada. Men den luktar väldigt gott. Luktar lite gelatingodisaktigt. Typ såhär geléhallon eller någonting. Men det smakar gott. Ljus som heter Collusion Sunset. Ser rätt så cool ut. Mönster på locket också. Och det här är alltså burn time 35 timmar. Oh my god. Åh, det smells so good. Så luktar något så här lite fruktigt schampo. Den är exklusivt gjord från Happy Piranha. Och det står faktiskt inte vad den luktar. Nu ser jag The Bookish Goodie från Guardians of the Galaxy. Åh, look at it! So cute! Det är en Pocket Pop keychain. Och det är alltså Groot. Och jag vet faktiskt vilken karaktär det är. Det är liksom som ett träd. Whatever. Det är Bobblehead också. And it looks so cute. Look at that adorable smile. Det är alltså en nyckelring. Och så är det Groot då som är i en Bobblehead. Så jag kan röra på huvudet. Och han står i en liten kruka. Där står I am Groot. And it looks so adorable. Jag har som sagt inte läst serietidningarna. Eller sett filmen. Men jag menar, om jag ska ha den här söt saken på min nyckelknippa så måste jag ju definitivt se till att göra det. Nästa grej jag ser här är inslaget. Ser väldigt fancy ut med lite rosett och allting. Till en dill är ifrån i alla fall. Är Exclusive Space Girl bookmark. Ser rätt så cool ut. Den är rätt så floppy då, men man kan aldrig ha för många bookmärken. Så, gonna use that. Och sen så ser jag en coaster, alltså ett glasunderlägg, whatever you want to call it, från inspirerat av Illuminae. Och det är alltså ett quote på den här, som ni kanske ser, och det står alltså She is catalyst, she is chaos, I can see why he loves her. That's a good quote, I'm so gonna use this! I look for coasters. 30% rabatt på your personal discount for the most unusual bookmark, står det. Och det är alltså för mybookmarkshop.com. Och jag tror det är de som gör, du vet, de här bokmärkena, du vet, där det är bara som ett bokmärke och sen så hänger det ner ben sådär som ska hänga utanför boken. Så har man lite
rabatt. Det är så spännande, man får massa inslagna saker. Det är ett kuvert som det står "It's not a lie if you can't remember the truth." So mysterious! I need to open this! Det här är en liten utdrag ur boken The One Memory of Flora Banks av Emily Barr. Och den här boken är tydligen ute nu. Men det är i alla fall, man får lite... Man får reda på lite vad det handlar om. Får lite utdrag ur kapitel 1 och prologen och sådär. Se om man kan... Om man kanske är intresserad av att köpa den boken. And then there's artwork. Ooh. Nej, de har gjort en på varje sida. Then you have to choose which one you want to display. Okej, vi har alltså här. Och så har vi här. Och om jag gissar så skulle jag gissa att det här är det som är inspirerat från Throne of Glass. Det är alltså Manon and Dorian. Som är gjord by Taraja. Ooh, it's a pouch! Jag har tänkt att jag ska köpa en pouch. Now I have it! Det är ett quote här, en liten pouch man kan stoppa lite små saker i. Vilket man behöver alltid för jag tappar alltid bort saker i min väska. Men på den här så står det alltså the world makes things for each place. Ja, den är alltså inspirerad av Rebel of the Sands. Och är gjord av Elise Cordier och den är alltså exklusiv för Fairloot. Och jag menar, jag planerar att köpa en pouch. Now I have one. Awesome. Nu är det bara boken kvar. Och de kommer alltid i de här små påsarna. Där står happy reading. Och vi har även såklart deras lilla emblem där. Och jag kommer definitivt spara den här påsen, you know, for things. Oj, det är massa saker där i. Se om jag kan få boken först och främst. Se om jag har rätt om boken. Jag hade en idé om vilken det var. Empress of a Thousand Skies av Rhoda Belitza. Och det var där jag trodde att det var. Och det handlar alltså om kronprinsessan Rhiannon Tan. Även känd som Ri. Och hon är den enda överlevande av en uråldrig bloodline. Och när hon ses som något såhär delicate. Och någonting som måste, att hon måste bli skyddad liksom. Fram tills dess att hon liksom ska börja regera som The Empress. Och det här är alltså en sci-fi bok. And it sounds pretty good. Men i alla fall, så eftersom att hon är ända kvar i sin bloodline så har hon spenderat hela sitt liv till att träna för att kunna döda de människorna som dödade hennes familj. Och nu är det alltså dags för hennes kröning och det har slutligen blivit dags för Rhi att återta hennes sin tron och även utkräva sin hämnd. Och sen så får vi även stöta på Alice. Seriously with the names. Alicia. Som är en kille apparently. Som har rest sig ovanför sin refugee origins. För att försöka finna fame. Som en stjärna på Drone Vision Show. Och även om han är väldigt populär så kämpar han ändå med det här med att han är Brighton, något folkslag I guess. Och det faktum att folk har lite förutfattade meningar om det folkslaget. Och även det faktum att han kämpar mot den här pressen av att hela tiden vara perfekt. Eftersom att han är väldigt känd och folk vet vem han är och sådär. Vi har ett brev från Rhoda Belitza idag som jag tänker att jag läser sen. Fairy Scoop. Som på baksidan kan man läsa lite grann om nästa månads tema, vilket är Myths and Monsters, vilket är, man får faktiskt en lila låda då, för att det är deras one year anniversary för att utstå alltså. Så lite speciellt, och de boxarna sålde slut på 19 timmar. Jag är så glad att jag beställde mig en gång, även om jag inte sånt får den här än, men whatever. Och så är det liksom en lite av en intervju med författaren. Och sen är det en lite tips på att om man nu skulle gilla den här boken så finns det tips på andra böcker man kan läsa. Och sen så får man varje gång så får man en liten reading buddy. Och då kan man alltså
ladda upp sin unboxing photo på Instagram och Twitter, och då får man använda en speciell hashtag så att ens buddy kan hitta en. Och så, så kan man söka på den hashtaggen och få hitta sin läskompis. Då kan man alltså läsa tillsammans. Coolt koncept. The signed bookplate. Woohoo! I love signed bookplates. Blev så skrynklig. I'm like good at this. Anyways, now it's signed. Jag älskar signed bookplate. Och this is everything I got. Det här är så, så mycket. Det här var som sagt första gången jag fick den här. Första gången jag köpte den här boxen. And I loved it. Jag är så nöjd med allting. Jag har bara sitta och sniffa på mitt ljus och min bath bomb. Jag måste börja bada igen. I don't know. Och jag gillade verkligen allting jag fick. I love this box. It was awesome. Och jag ser så fram emot nästa mars-förluten alltså. Men den kommer tyvärr inte skicka. De kommer inte skicka ut den förrän den 23 mars. På grund av bokens release-datum. Och jag är 99,9% säker på vilken bok det är som kommer komma den månaden. Men det blir jätteoroligt. Temat för nästa månad är alltså Mr. Monsters. Och som sagt, det såldes ut på 19 timmar. So glad I bought it right away. Because why not? It's awesome. Men det här var alltså allt för den här gången. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att se min unboxing. Även om jag var lite so excited. Men det lär i alla fall komma åtminstone en till färdigt unboxing innan jag liksom ser om jag vill fortsätta. Jag tyckte i alla fall att det var jättekul att unboxa den här lådan. Så det kommer förmodligen bli ännu fler nästa månad. Men ja, jag hoppas ni blir inspirerade till att det i alla fall kanske börja beställa antingen Allcrate eller Fairloot. Whatever you want. Men I wanna buy them both.